Ja, igår kom klartecken från tingsrätten i Vänersborg till fortsatt rekonstruktion av Saab. Men samtidigt fick de anställda i Trollhättan besked att 500 jobb ska försvinna enligt den nya affärsplanen. Färre bilar ska tillverkas och det ska spara ungefär 1 miljard kronor. Det har varit turbulenta månader för de anställda. Vi har två av dem här. Välkomna hit, säger jag till Jolanta Valkov. Tack så mycket. Som är Saab-anställd sedan 30 år. Ja, sen 1981. Ja. Och Tony Klassén, som har varit där i 23 år. Det var också väldigt länge, båda två. Hur har de här månaderna varit? Det är 7 månader sedan som produktionen stoppades. Det har varit jobbigt. Eftersom man inte har vetat hela tiden vad som kommer att hända med Saab. Då. De har hela tiden fått jobba på att vi ska komma igång så fort som möjligt. Då. Men första tiden vi var med dem, 3 första månaderna, så ringde de ju till oss varje dag då, eller varannan dag, och talade om att imorgon behöver du inte gå till jobbet, idag kan du komma. Så den tiden har varit extremt jobbigt för oss faktiskt. Det tar på psyket och inte veta sin framtid. Hur tänkte du när du vaknade på morgonen? Ja, vad ska man säga? Man har alltid försökt vara positiv också till detta, att det ska fungera någonstans. För att, men man har misstrott många gånger också. Humöret går upp och ner. Vissa dagar är du bättre och vissa dagar är du sämre. Mm. Hur har det varit för dig, Jolanta? Ja, det är ungefär likadant som för Tommy också. De här första månaderna, de här första veckorna, så det kändes lite faktiskt jobbigt. För att ja, man visste inte vad ska man göra, man kunde inte planera dagen. Och hela tiden funderingar, hur ska det gå till? Och, alltså från början, man tänkte jättemycket just, vad är det som händer? Mm. Men det har gått 7 månader, vad har du gjort då? Ja. Alltså, man tog en dag i sänder. Och det var man skulle kanske göra och syssla lite hemma runt omkring. Och när det kom sommaren så man kunde ju sitta ute och ta det lugnt. Mm. Tony, hur har du fördrivit dagarna? Ja, jag har ju lite tös då, så jag kommer ju upp på morgonen till henne då. Mm. Men annars, det är ju som Jolanta säger, man går ju hemma och pysslar med hemmet då. Mm. Man gör inte så mycket för vetskapen och inte veta vad som kommer att hända då. Kan man inte planera någonting heller. Utan... Och sen har det ju varit jättemycket strul med lönerna, särskilt på senare tid. En osäker ekonomisk situation naturligtvis, om ni inte ens vet att ni ska få ut lönen. Hur har ni klarat era räkningar och allting? Ja, jag är ju tur då som har en fru som inte jobbar på Saab. Då. Men annars, ja. Jag och min fru, vi hade ju en buffert då, som vi hade sparat. Då, men den gick ju ganska fort när inte lönen kom då. Men sen har ju våra fackförbund har ju haft sådana här nödlån. Du kan gå till banken då och låna till din egen lön. Som jag tycker är lite sådär då. Men det har varit ett alternativ då. Men man har ju fått pussla ihop ett och det har ju funkat. Mm. Hur har det gått för dig, Jolanta? Ni är två i familjen. Ja, vi är två i familjen. Så att, som är Saab-anställda alltså. Ja, och första gången den kom ju sen. Så ja, då... jag fick lite hjälp ifrån min mamma. Så hon kunde, eftersom vi har ju också besparingar i aktiefonderna det här, men hon tyckte att nej, vänta lite så att jag kan hjälpa dig istället denna gången. Så det gjorde hon, men ja, när jag fick låna pengarna ifrån henne så nästa dag kom pengarna på konto. Mm. Jaha, men det är små nödlösningar som ni har fått hankar ifrån med hela tiden. Ja. Har ni funderat på att söka andra jobb eller har ni sökt andra jobb? Nej, men till exempel, funderingar ju kanske man hade, men... just som till exempel i mitt ställe så att jag tycker det kanske skulle ha varit lite svårare för att jag har jobbat så många år på Saab. Och de här att skriva CV, vad skulle jag skriva? Alltså det 30 år på Saab, det är inte fysiskt. Alltså, nej men jag tyckte att nej, jag har aldrig gett upp hoppet i alla fall så jag tänkte nej det kommer säkert att fixa sig. Men du tyckte det kändes svårt att byta bransch helt enkelt? Alltså jag är sån här att jag kan anpassa mig men just eftersom jag är i vår region det är ju rätt så stor arbetslös också så då tyckte jag det skulle vara säkert. Nej, det är klart att det inte bara handlar om att vilja byta jobb men alltså, om du ens hade tänkt tanken, hur var det med dig då? Jo, funderat har man ju gjort då och man har även varit ute och tittat på arbetsmarknaden, men det finns ju inte så jättemycket jobb. Det är ju rätt stor arbetslöshet. Plus att man tror ju ändå på det man jobbar på Saab. Man har ju ändå trott på hela tiden. Innerst inne då, sen att det har varit nedgångar ibland då, men det är ju detsamma där. Det har varit 23 år på Saab. Det är inte så lätt att hitta.
något mm. jobb så bara. För CV:et hade ju sagt 23 på Saab och kan du mer? Det är inte lätt. Mm. Det har varit många stora och svarta rubriker också. Mycket skriver i tidningarna. Mm. Har ni vetat andra saker än det vi andra har vetat? Vi som bara har hållit oss till media. Nej, oftast det vi får reda på det är ju via media då. Vi vet inte mer heller. Mm. Vi får ju inte information så. Hur har det varit att läsa allt det här i tidningarna? Alltså jag har tagit det med en nypa salt så att säga för att jag tyckte att eftersom det stod kanske i tidningen så jag väntade tills det var bekräftat till 100%. Ja, ibland var det jättejobbigt just att läsa, men... Ja, det har ju varit många turer i tidningarna. Verkligen. Mm. Och nu är det senaste då, det som kommer gå, det är att 500 jobb ska försvinna. Hur reagerar ni på det? Ja, det var ju som sista var rekonstruktion då på Saab när 700 fick gå. Så det har man varit med om förut. Och visst, man håller viss förståelse för att de måste banta kostnaderna. Och 500 stycken, det är ganska många. Så... Ni är 3000 någonting idag? Ja, 3500 anställda. Mm. Så det blir en tuff period då att vänta och se vad som kommer hända med det. Hur många i slutändan de kommer få skicka iväg då? Är du orolig för egen del? Självklart, det är man ju alltid. Det är man ju för att vi som är kvar på Saab nu, alla har ju varit där jättelänge. Så det ska man vara. Mm. Jolanta? Ja, det är samma för min del. Eftersom där jag jobbar i måleriet så vi är ju många äldre personer. Medelålder är 49. Så ja, det känns tufft. Mm. Viktor Müller har varit en förgrundsfigur under den här senaste tiden, men det har varit många rubriker om honom också. Vad har du tyckt om honom under den här perioden? Har du förtroende för honom? Nej. Ja, både bra och dåligt, kan jag säga. Jag tyckte när han kom då och köpte Saab och han tog över det, tyckte vi allihopa att det var ju jättetoppen då. För hade inte han gjort det så hade det varit nedlagt idag då. Sen under resans gång då har man väl både tappat förtroendet för honom och fått tillbaka det då. För han kan ju verkligen prata, han kan ju verkligen sälja sin idé. Så. Men ja, det sista nu har man ju varit lite besviken faktiskt. Men nu fick han ju sålt det och man får lägga en eloge då, om det här blir godkänt då. Ni verkar oerhört lojala, ni som är Saab-anställda. Ja, det är vi. Ja. Vad säger du om Viktor Müller? Ja, alltså jag tycker att han har verkligen också kämpat för oss. Det är så jag känner. Och tack vare honom står vi just i, som vi står nu. Alltså, ja, jag vet inte hur det skulle ha gått om vi hade någon annan. Men jag tycker att han förtjänar just... Du gillar Viktor Müller helt enkelt. Vad säger du om de insatser som regeringen har gjort och myndigheter har gjort och politiker lokalt och på riksplanet? Alltså regeringen, det har jag varit besviken, det kan man säga. Så att, varför då? Det kändes så att man fick motgångar hela tiden från deras sidan, från allra första början. Upplever inte att de egentligen har trott på Saab? Nej. Om man jämför Sverige med Tyskland då, när Opel gick dåligt, då tyska regeringen gick in med så många miljarder för att stötta sin fordonsindustri då. Och inte Sverige kunde gjort samma sak, det tycker jag är lite dåligt. Mm. För att det är ändå, vi exporterar ju ganska mycket och den inkomsten för staten är väldigt viktig också. Mm. Så där jag har varit besviken. Nu blir Saab kinesiskt helt enkelt. Viktor Müller försvinner väl på sikt får man anta och åtminstone en del av biltillverkningen kommer att ske i Kina. Vad tror ni om Saabs framtid? Jag tror, får de igenom den här affären och får utvecklat nya bilar och allt det och kommer in på kinesiska marknaden så tror jag detta kommer bli, det kommer nog bli jättebra. Men det tar nog ett par år att komma igång riktigt. För att nu har vi stått stilla så länge och väl har tappat säkert många kunder också. Då ska man bygga upp det förtroendet igen. 200 000 bilar ska tillverkas 2014 och då ska Saab gå med vinst. Är det ja, det är säkert ingen omöjlighet. Mm. Vad säger du, Jolanta? Ja, jag håller med Tommy också. Alltså, framtiden, alltså, jag ser att Saab kommer att överleva. Ja. Ni har många liv, ni som jobbar på Saab. Det är härligt att höra. Ja. Tack så mycket båda två för att ni kom hit igår. Tack för att ni kom hit.